Alex, vad fan? Alex, vad fan? Jag kan träna på mer på det där. Nej, tack. Nej. Det är bra, man. Okej. Känner inte igen detta glasögon, Pontus. Du ska se honom utan skägg. Det är fan helt sjukt. Se honom utan ansikte. Det är fan helt sjukt. Sök i alla fall. Världens bästa trummis!